Då är ni hjärtligt välkomna till denna sammanfattning av den sjunde ronden från Altibox Norway Chess och det kändes ju som att ska det hända, då ska det hända idag. För eh, Nils var vit mot Li Chao. och eh, för det första så har det ju liksom inte gått så bra för Nils rent krasst. Han har spelat svart. Han har haft det kämpigt, även om jag tycker att det kanske inte bara är öppningarna som har haft problemet. Så det är ändå så. Han har inte tagit några poäng när han spelat svart han med vit har han fått remi? Eller så har han också pressat lite grann. Så det har funnits förhoppningar till exempel, jag tänker främst i mötet mot Harry Krishna, Indien, där det kändes som Nils hade lite chanser där i slutet. Innan vi kastar oss över dagens parti mot Lee Chao. så ska vi titta på hur det gick i alla partier och vi tar oss en titt här på tabellen. Och vi såg då att Anish Giri han spelar remi mot Veselin Topalov. Vi ser att eh, Maxim Vakir-Lagrav, eh, fransmannen, mötte Hare Krishna, Pendalaya, Hare Krishna från Indien, också det blev remi. Och sen det som var dagens riktiga höjdpunkt, mötet mellan Magnus Carlsen och ex Vladimir Kramnik och Magnus visade sig idag från sin allra bästa sida. Mycket imponerande nedspelning av den så säkra ryssen Vladimir Kramnik. Alltså, det här var verkligen Magnus från sin bästa sida. I ett långt, långt parti spelade han ner Kramnik på ett sätt som man sällan har skådat möjligt, i alla fall inte med Kramnik i den som ligger pyrt till, utan det brukar vara han som pressar ner på motsvarande sätt som då Magnus gjorde med honom idag. Sen hade vi då Levon Aronian Armenien som fick till ett bra parti mot Pavleljano, eh, vann eh, det partiet. Och så då har vi då partiet mellan Grandelius och Lichau och Nils Grandelius och det blev som ni ser här Remi. Men han hade faktiskt mer smak tycker jag i det här partiet, Nils. Rejält. Och innan vi går in och analyserar lite djupare så ska vi höra lite grann om vad Nils tänkte om sin motståndare. I morgon väntar en representant för den nya schackundret får man säga, Kina. Li Chao eh, vad vet du om honom? Eh, vi har spelat mot varandra två gånger. Jag har en och en halv poäng, så det är inte... men det var, det var ju en del år sedan. Han har blivit mycket bättre sedan dess. Eh, han är ju Kreativ spelare. Väldigt, väldigt eh, ambitiös. Och vill alltid spela liksom, alltid på vinst med bägge färger mot alla. Och helt orädd. Så, men också såklart att han gör och ger lite chanser på andra hållet. Eh, men en kul motståndare att möta. Det kommer att bli ett he, liksom, nästan helt säkert kommer det bli ett spännande parti. Det kommer att hända mycket. Det kommer att svänga. och Då gäller det att vara med. Och det betyder för din öppningsförberedelser? Det är ju jätte, jättesvårt att förutsäga. Han så han, är ju inte, han är en spelare av typen som bara tar en ställning och så kör han den. Det är inte liksom den här vetenskapliga inställningen som Kramnik till exempel har. Snarare. Utan han, han väljer någonting och så spelar han det. Och det, är ju, det viktiga tror jag kommer inte att vara i öppningen, utan senare i partiet. Tycker du att han är en representant för det här nya schacket? som håller på att komma från öst? Mm. Och då snackar vi Kina och Indien? Och ja, det tycker jag absolut. Så liksom, orädd, räknar otroligt bra, otroligt fort. Eh, spelar alltid på vinst. Liksom. Eh, inte någon jätte, kanske, djup positionell förståelse om man säger så. Men, eh, så att, eh, helt klart tydliga svagheter också, men kompenserar då genom sina styrkor. Här är tillräckligt bra för att vara 15 bäst i världen? Exakt, exakt. Så kan man säga. Ja. Lycka till! Tack så mycket! Mycket intressant att höra Nils tankar om dagens motståndare tycker jag. Inte minst om man följde partiet. För det var ju det här med att den här representanten av den nya skolan som bara tar en ställning och kör. Ja, det var lite grann så det blev. Vi kastar oss över eh, dagens parti. Ja, eh, Nils började med E4. Li han fortsatte med C6, bjöd in till en karokan. Och Nils valde då att springa i C3-varianten. Här finns det lite olika möjligheter, man kan också gå förbi, man kan spela andra drag. Men eh, Li Chao väljer nu att slå på E4. Springer slår F4 och så springare F6. Här brukar det ju vanligtvis vara läppare F5 som kommer. Det är i alla fall det som är vanligast på, huvud, på, på lite högre nivå. Efter springare F6 så anses det som att vit har Ja, lite lättare spel om inte annat då efter slag på F6. Efter E gånger F6 då står man bara lite sämre hela tiden med svart eftersom man då har en dubbelbonde på F-linjen och vit har en extra bonde. Det är säkert, det är inte lätt att vinna men vit har alla chanser. Utan ska det vara någonting för svart att spela det här spelet F6 så kan man ju ta igen med G-bonden. Och då får vi en liten speciell bondestruktur som... Ja, vitspelarna tycker jag de senaste decennierna har blivit allt bättre på att förstå hur man ska bemöta det här. Då. Så att det är ganska sällan man ser den här uppställningen för svart på allra högsta nivå. Men det är inte ofarligt och den stora fördelen är naturligtvis att Li Chao går ur, ska vi säga, en teoretisk duell. Det här blir aldrig superskarpt utan svart kommer stå ganska sunt om än kanske lite sämre och lite mer passivt. Vi tittar på vad som händer C3, det är typiskt här att man ger stadga lite grann åt den här bonden på D4. Man har ju en bonde mer i centrum som vit och det är också den som svart av och till försöker gå på lite grann då. Löpare F5. Ja, alltså man tvingas lite grann gå ut med löparen såhär. Egentligen skulle man ju vilja invänta kanske att vit spelare springer F3 som man sen får göra löpare G4. Men genom C3 håller man inne lite grann. Men man vill ju inte spela E6 innan löparen har kommit utanför bondekedjan. Så att lite smart där av vit kan man säga. Nu springer F3. Springer D7 och så G3. Det här är också en sån här uppställning som har blivit allt vanligare. Det anses vara som att det här nog är det bästa för att utmana svarts ställning, att fianketera löparen till G2. Orsaken till det det är ju lite grann det draget som svart ofta vill göra, det är ju att spela till exempel C5. Man brukar ju titta på en schackställning lite grann vilka bondedrag det är som kan utmana motståndarens bondekedja. Så ska man gå på den lite grann längst fram och i vårt fall så är det de bondestöta som är aktuella för svart det är att spela C5 eller att, kanske då att spela E5. Men E5 är lite läskigare därför att man har en sån lite konstig bondestruktur här med bönderna på F-linjen och så om en bonde skulle gå fram till E5 så kan den lätt bli svag. utan C5 mer intressant men med en löpare på G2 då då skulle den kunna få en lång och fin diagonal ner så här. så att, ja, nu kan man säga att man, stäv, man stävjar den här planen med vit genom att spela G3. Dam C7 kommer istället. Det här är också typiskt för den här varianten. Det är att svart här lite grann kan välja om man ska ställa kungen på damflygen. Då kan det bli ganska skarpt spel där svart försöker attackera vits kung. Vit har lite grann flaggat för att vit vill ställa kungen på den, på, med en kort rokad på kungsflygen. Eh, lång rokad känns inte aktuellt med den starka löparen på FM och därför kan svart nu här ställa upp sig lite grann och göra sig beredd för att kasta sig över den vita kungen om ni har kort för tidigt. Läppa G2, E6, kom. Och så springer H, för den här manövern är också väldigt typisk för den här varianten. Därför tvingar man tillbaka den svarta löparen och så riskerar den att bli ganska passiv där nere på G6. Vänta bara så ska ni se på vad som händer i det här partiet. Löpare F4, också en viktig fråga. Vilka pjäser vill man byta? Vilka vill man behålla? Och Klassiskt är ju här att vit gärna byter de här två svartfältarna eftersom det är den här löparen på G6 som är sorgebarnet i svartställning svartställningen eftersom den står på samma färg som de egna bönderna. Löpare D6 kom, löpare slår, dam slår kort Och här har vi fått till lite grann det som jag tyckte Nils berättade om i intervjun, det här med att Li Chao, ja, han bara tar en ställning. Han vet om att han står lite sämre, han står lite mer passivt, men han är oerhört säker, gör nästan inga misstag utan bara fortsätter att kämpa och pressa. Och i det här läget så kanske det till och med är så att han räknar med att Nils tänker lite grann att det här är hans chans och kanske då att Nils ska pressa lite för mycket f kom. Ja, det här tycker jag är ett spännande läge därför att som jag sa tidigare, det man vill undvika normalt sett det är ju att ställa bönderna på samma färg som den egna löparen och nu bara ställer liksom svart alla sina bönder på samma färg som den egna löparen. Vad är det han har tänkt? Jo, Faktum är att även den här löparen på G2 som är på samma färg som svartbönder, den har det lite svårt. Därför det finns ett annat uttryck i schackvärlden som är att en löpare slår i sten. Och Det är nu så att löparen slår i här, men den är ju inte farlig den här bonden eftersom den garderar av bonden på B7. Så att löparen har inte så mycket möjligheter som man kan tro. Och Det är inte så lätt heller för vit att komma vidare. Hur ska vit kunna öppna ställningen? utan att det skapas möjligheter för svart. Det är det som svart tänker utnyttja. Vi kollar vidare. B4, vit, som ju står bättre här utan tvivel med tanke på att löparen trots på G2, trots allt är inget klart bättre än kollegan på G6. Han måste bli aktiv och försöka pressa på och börja då dra fram bönderna på damflygeln. Springer F6, ställer pjäserna rätt. A4, och så A6, sista bonden som skulle på samma färg som den egna löpan. Precis alla de här reglerna man lär ut, de bryter de mot lite grann. Allt för att hålla i ställningen här som svart. Torne e 1 kort rockad, A5. Ja, det här kan man ju fundera lite grann på. Ska man nu verkligen helt låsa in ställningen på damflygningen för att här kanske man vill behålla det här lilla B4, B5 så att det är inte ett lätt drag att överväga tycker jag om man ska göra A5 eller man ska liksom ha kvar den här möjligheten att dra fram bonden till B5 och sätta press på bönderna här. Det är inte helt klart, det här är här i alla fall väldigt säkert, ingen tvekan om att det är vit som står bättre. Bara ställa bönderna på rätt färg. Vi ser här vita vit har ställt dem rätt, svart har ställt dem fel. Ändå är det inte så lätt just eftersom det är svårt med genombrottet. Torn D8, dam C1 riktar in sig ner mot den svarta kungen, kungen går upp, springare F3, springare D7, det är en manövrerande fas vi är inne i. Vit står bättre, men hur mycket bättre och hur ska han komma vidare? Och vi ser här hur han försöker dubblera tonen på E-linjen, vit svart stör lite grann, Springer F6, springer E5, springer G4 och så blir det byte. Och så har vi den här, den goda löparen mot den sämre löparen, men ändå är det inte lätt tack vare att det är så svårt att hitta några genombrott. Spelar man C4 till exempel, ja då blir ju bonden på D4 svag. Alltså om man skulle dra fram den här bonden skulle den bli svag här. Och skulle man till exempel försöka någonting med H3 och G4, ja då blir den vita kungen svag. Så att det är inte lätt det här. Stå, löpare H5, på F1, Det jag tycker om här lite grann, det är med Nils eh, spel här. Det är att han inte förivrar sig. Han vet om att han står bättre, men innan han börjar forcera spelet så försöker han ställa alla pjäserna rätt. Och så gör de bästa spelarna. De ger inte chansen till motståndaren, de bara malar, på, prövar på, ställer pjäserna rätt och så ska man i rätt läge slå till. Torn D5, Torn E3, Dam E7, Löpare C4, riktar in löparen här. Torn D8, torn E5, hotar kanske slag på F5. Dam G5, torn E3. Kanske skulle man spelat F4 i det här läget. Jag vet inte riktigt om man skulle mura in där. Det kan vara en möjlighet i alla fall. Men han gjorde torn E3 istället. Löpare G6, löpare B3. Eh, torn D6, vi ser här H4, logiskt drag också. Dam F6. Torn 1 Vi ser här lite grann hur spelarna spelar lite fram och tillbaka men jag tycker ändå att Nils gör lite framsteg här, ställer pjäserna rätt. Löpare G6, torn 1 E3, H5 gör han nu här. Han bestämmer sig för att helt mura in den här löparen på G6. Å andra sidan tar han bort den här möjligheten då att förvita att eventuellt spela efter G, för att till exempel att försöka någonting på kungsflygen. Men nu stänger han igen den möjligheten. Torn E1, löpare H7, kung G2, dam H6, dam G5, löpare G6, kung 5, E3, torn 8, D7, kung F1. Och det här, det är det här draget som jag verkligen tycker om också i det här partiet. Därför att jag sa det här att Nils, han har som ambition här att ställa alla pjäserna rätt. Och då finns det ju en fråga och en pjäs kvar. Var ska den vita kungen stå? Jo, och Det är nu vi ser lite grann Nils plan ta form. För Jag tror han har insett här att nu står mina pjäser så bra som möjligt förutom kungen. Och Var skulle kungen vilja stå? Jo, om damerna byts Då finns det ju en fin väg här att för kungen att glida in i den svarta ställningen längs med de svarta fälten. Och Därför, innan han forcerar spelet, ställer sig kungen rätt. Vi tittar, kung E2, kung D2 och nyckeln är naturligtvis att man kan spela så här som vit. Det är ju att svart inte har något motspel överhuvudtaget. Kung C1, han får ju inte ställa sig på D3 för då kommer F4 schack av den här lilla manövern att gå runt med kungen här. Löparen upp och så kungen till B3 och så har kungen kommit rätt här. Torn D7, löpare, F1, Slag på G5, H8 g Här är det faktiskt så att kanske var det här draget, löpare F1, det var inte riktigt korrekt tror jag. Utan Han kanske skulle stannat på E2 istället. Och Vi tittar på varför. Jo, därför är det för att bytet här nu nu har svart torn H8. Och hade löparen stått på E2 hade man kunnat göra torn H1 i den här ställningen och hålla emot det här det H4. Men det som jag tycker är märkligt nu, för nu fick Lee Chao lite en chansen här tycker jag, det är ju att inte han inte gör H4 själv i det här draget. Därför efter H4 då är det, blir han av med den här svagheten på H5 och så kanske han kan få lite motspel längs med H-linjen. Så att jag tycker att därmed så är det nästan utjämnat. Nu däremot kan Nils fortsätta pressat på helt enligt planerna. Vi kollar vidare. Eh, vad som hände här. Torn H1 kom nu, stoppade alltså det här. F6, G slår. Och så kung C4, nu har svart sin plan, det är att stoppa den vita frammarschen med kungen, med sin egen kung, blockera upp på F7, H4, Kung D7, Kung B6, Kung C8. Och så har vi en sån här ställning. Det är vit som pressar, det är bara vit som kan vinna. Men det är inte lätt att knäcka svart trots att man har en bättre löparen. Just därför att det är svårt med genombrotten fortfarande. Det är liksom det genomgripande temat i hela det här partiet, just det att man inte kan komma igenom. På F3, men han gör vad han kan för att öka trycket. Och ni ser här hur Nils spelar lite fram och tillbaka och sen kommer C4. Och så öppnar han för B5 eller D5. Torn H7, Torn H1. De spelar runt här. Nils försöker tänka till innan han väljer vilken bonde han ska gå fram med. Torn E5, Torn H6 och så väljer han D5. Det är bra spelat tycker jag, för att efter C gånger D5, C gånger D5, nu så står han bättre. Men det är nu som vi har nästa kritiska läge, därför nu tycker jag han väljer absolut fel här. Därför att efter det som hände i partiet så är det nästan så att svart utjämnar. Han valde nämligen löpare ta D5 och då kunde B6 komma. Men titta om man istället hade gjort ton gånger D5. Därför då tar man bort den här möjligheten till B6 och motspel. Därför att efter B6, A gånger B6, torn gånger B kan man ju slå på D7 och kungen slår så slår man på B6. Medan däremot efter löparen D5, nu B6, då blir Nils tvungen att backa med kungen, känner eftersom A gånger B6, ton gånger B6, lite läskigt. Och nu får man byta en bonde till, svagheten på B7 försvinner, men vad värre är, det öppnas liksom med b linjen så svart får lite motspel. Ton B8, och så ner med tornet här, vi ser hur det har vänt lite grann nu. Ja, han har inga problem Nils, men det känns också som att svart, i och med att han får ett aktivt torn, plötsligt har det motstånd han behöver för att kunna hålla ställningen. Ton C5 Schack, ton D5, ton F4, ton C6, även nästa ton kan bli aktivt och Nils blev tvungen nu här att släppa A5-bonden och därmed så kan han bara försöka vinna bonden på H5 och därefter kommer det att bli Remi därför att han kan inte vinna FN-bonden utan att han själv tappar en annan bonde. Partiet gick så här och så bytte han där och så blir det nu här Remi på snyggt sätt, bara kungarna kvar. Ja. Nils hade faktiskt sina chanser här. Han pressade hårt och lite grann är det som i de här kritiska lägena, där det gäller att sy ihop säcken då, antingen då i anfallet, i angreppet eller i försvaret. Det saknas lite grann, lite grann spetskänsla skulle jag säga från Nils sida. När han lär sig det, då tror jag att han på riktigt är redo att utmana de här topp nio i världen som han tampas med i Altibox Norway Chess. Imorgon då är det dags igen. In och kämpa, Nils! Vi vill så gärna se den där segern som avslutning på din debut i de högsta sammanhangen av schackvärlden. Ses! Hejdå!